träningsfilosofi, vetenskap och den koranisk visdom ger följande till det mänskliga samhällslivet. Filosofin accepterar kraft som sin stödpunkt i samhällets liv. Den anser att dess mål är fördelar. Livets princip den erkänner är konflikt. Den håller bandet mellan samhällen för att vara rasism och negativ nationalism. Dess frukter är att tillfredsställa själens aptit och öka de mänskliga behoven. Men kraftens märke är aggression. Märket av fördel, eftersom de är otillräckliga för varje önskan, är knuff och brottning. Medan konfliktens märke är strid. Och märket av rasism, eftersom den närs av att sluka andra, är aggression. Det är av dessa skäl som den har förnekat mänsklighetens lycka. När det gäller den koraniska visdomen är dess stödpunkt sanningen istället för kraft. Den tar dygd och Allahs glädje som sina mål istället för fördelar. Den tar principen om ömsesidigt bistånd som livsprincip istället för principen om konflikt. Och den tar religionens, klassens och landets band för att vara de band som binder samhällen samman. Dess syfte är att bilda en barriär mot själens begär, uppmana anden till sublima saker, tillfredsställa de höga känslorna och uppmana människan till de mänskliga perfektionerna, göra honom till en sann människa. Och märket av sanningen är överensstämmelse. Dygdens märke är solidaritet. Märket av ömsesidigt bistånd är att skynda sig att hjälpa varandra. Märket av religion är broderskap och attraktion. Och märket av att tygla och binda själen och lämna anden fri och uppmana den till perfektion är lycka i denna värld och den nästa.